rullar när helst du är redo. Välkommen till Stuppan. Alltså, det här är lite roligt för att Stuppan är absolut enklast du kan göra som producent. Du bara ställer någon framför kameran och de får titta in i kameran och prata. Men det är ganska tufft för den som står framför om den inte är van att vara en tv-presentatör. Så, för då känner man sig lite utsatt här och, inte, och det här med att hålla drivet, hålla tempot och liksom så här, det kan vara lite jobbigt. Så, för att göra det lättare så försöker vi hålla fokusen. Jag tittar in i kameran för då tittar jag in i ögonen på den som tittar in på filmen sen. För kolla bara den här lilla skillnaden. Jag tittar på tjejen istället för att jag tittar in i kameran. Eller jag tittar på vad som händer bakom ute på gården här på vägen. Eller jag är tillbaka in i kameran. Och det är just den här kontakten som vi vill få igenom så att man kommer genom rutan. Och sen var inte för långrandig för, och berätta inte för mycket. För folk kommer bara ihåg det första och sista man säger i alla fall. Så ja, ut och gör övningen nu och kom ihåg, var snäll i regin. 80-20-regeln, 80% positivt, 20% kanske lite tuffare. Så lycka till!